Så här har vi underverket. Ja, vad tycks? Vad sägs om att bepansra den? Manik. Den här lilla manicken är toppmodern och drivs av samma mjukvara som Fenix, så den kan kanske ge oss tillgång till dess svagheter. Ja, det tror jag när jag ser det. Tills dess, om vi stöter på något hinder, måste vi kunna knuffa det ur vägen. Det kanske finns något på gamla skrotupplaget som vi kan svetsa fast vid lastbilen, en snöplog eller liknande.